avsluta på det stormande hav efter shipping, det stormande hav som är vår valutamarknad. Peter, du har redan skrikit nästan efter begär för att få visa den här grafen. Ja, så faktiskt. För det är ju det här med valuta och valutaeffekten i särskilt då de exporterande bolagens resultat som vi hela tiden försöker få grepp om. Och den fråga som alla då ställer sig är naturligtvis, kommer kronan fortsätta att försvagas eller omvänt, kommer euro, dollar och pund fortsätta att stiga? För det är de tre viktiga valutorna. Och det här är ju en superlång trend då som jag har lagt på bordet. Det är ju så att säga från 1970-talet och framåt, 1980-talet och framåt, och det är en teoretisk euro kan vi säga då i den historiska. Men man ser där då att fram till ungefär början av 2000-talet så har vi en uppåtgående trend. Och sen så planar det ut. Och nu sen ungefär 13-14 så har vi en tydlig trend uppåt. Det här är euron, jag kan lägga på dollarn. Pundet är lite fladdrigare, va? Och det är klart, tittar man på det här så kan man se att trenden uppåt på slutet här, den är till och med kraftigare än den var under då de tidsperioder då vi devalverade. Och det här gör ju då att det är väldigt svårt att veta exakt hur mycket som är valutaeffekt i de här exporterande bolagen. För valutaeffekten nu, när vi devalverade på 80-talet så var det primärt mot dollar och D-mark. Peseta, italienska lire, franska franc, det gick ner igen. Utan det var dollar och D-mark. Nu är det mot allting. När euron går upp, då är det allting i Europa som går upp och stärker så att säga effekten. Jag följer Mille kom lite grann också, eller gjort det tidigare. Costa Rica kolonnen, så du ska se den. Den har ju verkligen skjutit i höjden mot kronan. Vi är upp 50% på det är skönt. 4 år. Skönt att veta att det finns lite udda grejer här. Det påverkar kanske inte exportbolagens vinster så mycket, men det gör den här kurvan. Och då har jag med mig en annan kurva då, och då inflationsrensar jag det här. Och det är väl det här som jag själv då som svensk kan tycka är väldigt oroande. För om jag tar den här teoretiska euron och justerar för inflationsläget då i de här euroländerna, så ser vi ju att det vi upplever nu i reala termer, det är ju en ännu kraftigare uppstuds i de utländska valutorna mot kronan än vad vi någonsin nästan tidigare upplevt. Bara en fråga på det här. Jag läste någonstans, jag kommer inte ihåg källan, men att det har gjorts en studie på de här kvalitetsförbättringskalkylerna i konsumentprisindex mellan olika länder. Man har tittat på en Peugeot 307 och hur den steg eller föll i pris. Den steg i pris i alla länder, men sen så införde man elhissar på fönsterrutorna och vad det nu var för olika navigationsutrustning, ingick standard och så vidare. Så man kan justera kvaliteten. Och Sverige var det landet där priset, kvalitetsjusterat, föll mest, och gapet mellan det riktiga priset och det justerade priset var störst. Det vill säga att Statistiska centralbyrån, eller vem det är som räknar ut det där, fuskar mest i Sverige. Jag är inte helt säker på att jag hängde med vem som vann och förlorade på de här justeringarna. Nej, om inflationen är 2% ja, officiella, så upplever du och jag att den är kanske 3 eller 4 eller något annat högre. Eftersom den mäts felaktigt. Eftersom man justerar för kvalitetsförbättringar hela tiden. Och Sverige justerar mer för kvalitetsförbättringar än man gör nere i Frankrike till exempel. Så vi har levt i en lögn alltså? Ja, stopp. Alltså, där kvalitetsförbättringar på teknik har väldigt stor betydelse, det är ju då elektronik framför allt. Alltså mobiltelefoner, tv-skärmar och så vidare. Även bilar och sånt där. Och bilar. Medan mycket annat som vi har, byggnationsprodukter, livsmedel och annat, det är ju väldigt mycket råvara. Det är ganska lite teknik inblandat i det. Så att ur det perspektivet så skulle jag säga, det är utan tvekan en av de svåraste bitarna när det gäller att räkna ut just prisökningstakten för exempelvis elektronikkomponenter som under den här perioden har fallit med 90% som jag pratar om. Alltså, till exempel, det ligger alltid på minus. Och bilar ligger på historiskt plus minus noll de senaste 20 åren. Och där finns säkert, hur ska man mäta effekten av att jag helt plötsligt kan trycka på en bildskärm istället för på en knapp? Är det en teknisk utveckling? Alltså, men skulle du bara köra till jobbet fram och tillbaka så kanske det inte behövs. Exakt.
Det har absolut betydelse. Vi kanske ligger i någon form av strykklass, men jag kan försäkra dem att från 1980 och fram till idag så är det ingenting som påverkar totalen. Det finns andra bitar som också kan läggas in i det här när man ska mäta inflationstakt, och det är ju hur lägger vi in kostnaderna för boendet när bostäder, nypriser på bostäder stiger med 6-6,5% per år i 20 år, samtidigt som komponenten i KPI är plus minus noll. Till ja, det är exempel. Också fusk. Men alltså, teknikaliteter i beräkningar och konsumentprisindex finns. Att det skulle vara en avgörande faktor när jag mäter på det här sätt som jag gör, det kan jag inte gå med på. Utan vad vi ser, det är helt enkelt det deprimerande faktum att en del av Stockholmsbörsens framgång ligger i att vi ständigt sänker våra kostnader jämfört med andra jämförbara länder. Och därigenom klarar vinsterna i inte minst exportindustrin. Och om jag får visa min sista bild. Ja, men ska vi inte titta på kolonn mot SEK först? Att du kolonn mot SEK. Costa Rica, underbart land. Åk dit om ni har råd, lite dyrare. Men hade man köpt en strandtomt så hade man fått en väldigt fin valuta. Vinst, precis. Ja, det är möjligt att man ska gå in och börja följa den valutan också. Det är ett bra tips. Jag har fått tips om ungerska forinten eller vad den heter. Det är något jag borde följa med. Det har ganska lite betydelse för svenska välfärden och svenska exportvinster och så vidare. Det jag vill försöka lyfta fram här då, det är kanske att vi nu har nått vägs ände på de här devalveringsvinsterna, i alla fall som börsplacerare. För att om vi tar in då den kurvan som illustrerar Stockholmsbörsens utveckling i US-dollar mot två andra börser. Jag vet, där är den, ja. Så kan man här då se att den övre kurvan, det är kurvan börjar 2012 och den övre kurvan, det är amerikanska börsen i US-dollar, slutar på index ungefär 330 över den här 10-årsperioden. Den svarta kurvan, det är Stockholmsbörsen, det är allting inklusive utdelningar givetvis. Och den röda kurvan är de senaste decenniernas halvseklets ständiga förlorare i Italien. Stockholmsbörsen i ett 50-årigt perspektiv spöar den amerikanska börsen. Stockholmsbörsen de sista 10 åren ligger på italiensk nivå. Varför det? Jo, för att utländska placerare kommer inte till Stockholmsbörsen på samma sätt som vi transporterar våra sparpengar, exempelvis via indexfonder och annat, sjunde AP-fonden, ut till andra marknader. Så helt plötsligt nu så förlorar utländska placerare och har gjort under så lång tid på valutan. Så de blir allt mindre intresserade att fylla på Stockholmsbörsens, så att säga, kassa på det sättet. Alltså. Och det är en ganska allvarlig bit. Vi har alltid räknat med att det här med valutor ska ändå gå totalt sett plus. Det blir lite dyrare att åka och semestra i Spanien, men det får vi väl ta så länge vi tjänar massor med pengar på Volvo. Om det kanske vänder nu. Nu har vi en riksbank som agerar. Alltså, Riksbanken har ju hittills bara förvärrat situationen och jag ser ingen tendens till att Erik Thedéen och hans manskap skulle förbättra situationen, för att det är oförändrat svart och rekorddåliga, så att säga, värden på svenska kronan. Men, så tyvärr, hoppet nej. Lever. Hoppet är det sista som överger oss. Vi har en sista graf kvar och vi är långt över. Ja, det här är det mest positiva. Det visar vinstutvecklingen i de svenska bolagen. Det är den blåa kurvan och den röda kurvan. Och den svarta kurvan här är värdena på motsvarande svenska storbolag då. Och då kan vi se att vi ligger med den svarta kurvan klart under den blå kurvan, som är vad jag skulle kalla för en optimistisk värdering vid rimlig ränta. Medan den röda kurvan då beskriver en värdering då alla är ganska nedslagna i skorna och det är mycket som går emot och så vidare, va. Och då kan man se att Stockholmsbörsen är faktiskt... Naturligtvis bidrar bankernas låga värdering till det här, men inte bara. Den är ganska lågt värderad. Skulle jag, nu har jag inte den med mig, men skulle jag lägga på samma kurva för USA så skulle det synas att den ligger klart över den högsta blåa kurvan. Så där är ju alltså värderingen ganska hög. Delar du den magkänslan att vi inte är så aggressivt värderade här på Stockholmsbörsen? Nej, men vi har ju också haft en ny ränta som vi inte haft. Vi har fått tillbaka en mer vanlig ränta som vi inte haft på 15 år eller något sånt där, så att det är lite nytt läge. Så jag känner att den här senaste 10-årsperioden har ju varit väldigt räntedopad, så att skulle kanske
göra jämförelser ur ett lite längre perspektiv. Yeah. Sen när det gäller USA så är den, jag håller med dig, men den är ju också väldigt dopad av de här topp 7-8 aktierna som har stora börsvärden och höga multiplar. Jag försökte på slutet här lägga in någonting positivt, men det är skönt att ha med mig en kollega som till och med ligger lite längre åt det pessimistiska än jag, så att det känns tryggt. Jag vill inte nu ska vi inte överdriva pessimismen här, men ja.